Sebastian och Niklas, välkomna! Får vi börja med att säga grattis till 10 år. Tackar. Hur känns det? Overkligt. Ja. Mm. Om ni skulle åka tillbaka till er själva för 10 år sedan, vad skulle ni vilja berätta för er själv då? Oj, så mycket tid har vi inte. Jag vet inte. Vad säger du, Niklas? Oj. Jag hade nog inte sagt så mycket, tror jag. För om jag hade liksom berättat allt det liksom jobbiga och det stora jobbet så kanske alla hade kört igång. Men jag hade nog sagt att kör på, anställ folk som är bättre än dig. Mm. Helt klart. Jag är fortfarande lite paff efter Mickes introduktion där. Jag är så van vid att det är han som bossar över mig på jobbet, så att det känns lite konstigt. Ja. Är det något du hade velat sagt till dig själv, Sebastian, när du har tänkt lite? Nej, alltså det tråkiga var ju, då skulle man ju liksom förstöra överraskningen av allt roligt och spännande och alla utmaningar man varit med om. Så att, men det är klart, nej. Det finns jättemånga bra råd och grejer man kan ta med sig. Otroligt mycket, allt från fokus på tekniken och hitta bra folk och allting. Det var ju så här att du fick ju den här idén, Sebastian, när du jobbade på ett annat företag tidigare. Och du försökte ju få med någon på den här idén. Är det någon som i efterhand har sagt så här, att jag inte hoppar på det där tillsammans med dig? Ja, det finns några, men det är inte så många som vågar erkänna det i efterhand faktiskt. Det finns en som har vågat erkänna, vilket jag tycker är väldigt coolt, och det är din man. Magnus Fredin. Han har ju faktiskt erkänt. Vi satt ju och snackade lite grann om att köra någonting. Men han valde inte att göra det då. Jag bollade ju med många människor, men sen råkade det bli Niklas och Viktor som kände att vi kör. Jag har faktiskt fått frågan inför den här intervjun. Det är flera som vill veta den första tekniska tjänsten, alltså fakturatjänsten som ni gjorde. Vem byggde det? Ska du? Nej, varsågod. Det var väl en av de kanske sämre val vi gjorde faktiskt. Därför att när vi startade bolaget så hittade vi några utvecklare. Och snackade ihop oss och tyckte att allting var jättespännande och sådär. Och så skulle de bygga liksom första versionen av vår tjänst. Men det vi inte pratade om var liksom faktiska förväntningar om typ hur länge ska vi jobba ihop och ska de jobba med det här heltid eller deltid eller är det här ett hobbyprojekt och sådär. Så att efter att de hade hackat ihop liksom den här första prototypen som vi körde igång, det tog ungefär 4 månader när vi var igång med första kunden, så insåg vi att liksom, vi trodde att de skulle säga upp sig på sin jobb och börja jobba tillsammans med oss och bli en slags medgrundare, medan de kände att de skulle bara skjuta in den här koden i vårt bolag och sen skulle de göra annat. Och det där blev rätt jobbigt för oss. För vi kunde ju inte programmera själva. Så det var väl liksom så här första lärdomen att liksom, det är väldigt lätt som entreprenör att sätta sig ner och prata om allt kul man ska göra tillsammans, man ska göra över världen och så vidare. Det som man glömmer ofta är bara att prata om så här förväntningar. Vad kommer du göra? Ska du sluta träna och börja jobba med det här heltid? Eller liksom, hur ska du göra med din examen eller hur med ditt jobb eller allting annat. Så det tror jag att vi hade kunnat göra bättre så här efterhand. Sen var det lite intressant att du berättade, Niklas, när vi pratade innan om den första affärsängen där som också hjälpte er med utvecklare. Hon sa dessutom Jane, vad heter hon i efterhand namn nu? Jane Wahlerud, ja. Ja, och hon gav er mer pengar än vad ni bad om. Hur gick det till? Ja, men det var lite kul. Vi var ju då de 3 halvfinniga killar då. Jag och Sebastian, erfarenhet från Burger King. Det var i stort sett allt. Inte en krona på fickan, hade ingen koll på teknik. Och vi hade den här idén om att vi skulle starta ett techfinansbolag. Så var lite uppförsbacke där i början. Men då pitchade vi runt den här idén till olika affärsänglar. Och en av dem som vi träffade då på ett nätverksevent på Handels var just Jane Wahlerud. Och hon var ju så himla proffsig så att hon och generös. Så när vi sa att vi behöver 400 000 för att få det här att snurra. Vi var överens och allt det här. Men då precis innan vi skulle signa, då sa hon, hörni, ni kommer behöva 600 000. Här, varsågod. Och fortfarande samma andel. Så är det väldigt, väldigt generöst. Och ganska ovanligt har vi fått reda på nu efterhand att man beter sig så. Fantastiskt. Det var ju så att ni var med i Dagens Industri för någon vecka sedan, tror jag det var. Det var en fantastiskt fin artikel om er alla tre.
Men där beskrevs det ju nästan som att det var lite kärleksförhållanden mellan er två, att det klicka medans när ni träffades. Men det var ju en hel del bråk där i början. Kan ni berätta lite om det? Vilka bråk ska vi inte berätta om? Nej, men jag tror att det är klassiskt. Vi bråkade om kvalitet och kvantitet, om man säger så. Det ena var väl att jag tyckte ju alltid att jag jobbade mer än Sebastian och Viktor, och de tyckte alltid att de jobbade mer än mig, såklart. Så var hela tiden pika att, aha, ska du iväg på klass nu igen? Eller ska du skriva ytterligare en tenta nu? Men var inte du på med familjen här i söndags? Då var ju vi och jobbade och så vidare. Så det var ju ett väldigt vanligt bråk, att vi just att man kände själv att man jobbade mer. Och det andra var liksom väl på jobbet. Då tyckte jag liksom ofta att när jag kollade på Sebastians skärm att han kollade på Star Trek. Och Victor kollade på TechCrunch, och jag lika så såklart kollade på massa andra saker. Jag tycker vi löste det där ganska fiffigt faktiskt. Och det var liksom att när vi kom till jobbet, då skrev man ner att jag loggar in nu 9.08 eller vad det var. Och sen även liksom när man loggade ut. På så sätt så blev det väldigt objektivt. Så ingen kunde gnälla då om jag skulle iväg och försöka ta någon tenta eller vad det nu var. För jag var ju tvungen att göra upp det senare, ta igen det. Och samma sak då med den här kvalitativa aspekten, att vi vände skärmarna utåt. Så att alla kunde se hela tiden vad man jobbade med. Och på så sätt så kunde man liksom, då kände jag att nu kan inte jag vara på Facebook längre, för då kommer de reagera. Och då liksom blir det en slags hjälp till självdisciplin. Och det är rätt kul, det är faktiskt någonting vi har kvar i bolaget än idag. Att vi har, att skärmarna, de ska vara utåtvända. Vi loggar inte tid längre dock. Nej, det gör vi faktiskt slutat med. Men vi har påloggade tid i 7 år innan vi slutade. Och vi kände efter 7 år att så här, nu litar vi nog på varandra tillräckligt mycket. Så att, jag tror vi insåg att kanske att resultatet var det som var viktigare efter ett tag. Det är mogna. Ja. Klarna är byggd på misstänksamhet mellan grundarna. Liksom. Okej, jag har ju hört väldigt mycket om liksom, kunder som har betytt mycket för er och sådär. Men det var ju så att Klarna var ju kanske inte beroende, men ni ville ju ha väldigt mycket partners i branschen i början. Hur mottogs ni av partners och andra leverantörer? Nej, men det var väldigt blandat. Vissa hade ju liksom inte tid att prata med en överhuvudtaget. Och sådär. Medan andra, det finns ju några som Tim på ebutik.se till exempel, en sån partner som väldigt tidigt sa liksom att ja, men om ni gör det här så är vi med. Och det är ju fortfarande sånt som man minns idag. Starweb är ett annat exempel på en partner som varit med väldigt tid. Panagora, Askos, Jonas. Så att det finns några sådana exempel. Så det är klart att hjärtat bankar ju lite extra fortfarande idag. Liksom. Jag förstår det. Sen har ni några kunder också som ni känner speciellt. För jag vet att det syns ju ganska tydligt på att Klarna känner för Partykungen eller Joel Svensson. Och sen Per Svärd som Pappo T vet jag att flera har pratat om. Men sen har ni haft några nära personliga relationer med några också. Kan ni nämna några av dem och vad de har betytt? Alltså Mikael Olander när han var på CDON. Och sen har jag alltid varit en väldigt liksom god vän på många sätt, med utveckla en bra relation med Jarno som startade Nelly. Tänker du? Ja, det är väldigt kul. Vi har ju många som har jobbat på Klarna en gång i tiden, men sen så antingen startat eget eller hoppat in i e-handel. Och det är klart man har väldigt nära relation där. Carl Pritz från Animail till exempel, Magnus Fridin såklart, Babyshop. Men även nära vän Felix som har kört igång Furniture Box och tagit det till en helt vansinnig nivå. Och sen finns det några så här som extra roliga från forumen och så där som man först visat, innan e-handel.se blev stort så var det något som heter Webmaster Network som alla satt på. Och då är ju sådana som Mats på Lastbryggan som jag fortfarande liksom har suttit hemma hos och druckit kaffe i köket, och Katrin på Kodmyran uppe på i Alnön utanför Sundsvall. Så här, mycket roliga relationer. Vi fick ju investeringar av Sequoia, jag tror det var 2010. Var det? Eller slutet på 2009? Någonstans där i alla fall. Och ni upplevde dem som väldigt annorlunda investerare. Och jag tyckte ni blev väldigt bra. Ni var bra innan också, men ni var väldigt ödmjuka och var generösa på alla sätt och ville dela med er av allt ni lärde er och tog hit Aces och SAP och så vidare. Kan ni berätta om hur ni upplevde att de var annorlunda mot andra investerare? Nej, men jag tror att det som har varit väldigt tydligt för oss i relationen med Sequoia är att många investerare har kanske ett väldigt finansiellt sätt att se på saker och ting. Så man tittar framförallt på liksom resultaträkningen och sådär. Och det är ju liksom otroligt viktigt såklart. Alltså det är ju någonstans hur bra bolaget går. Men jag tror att det finns ibland kan finnas en tendens hos investerare att liksom affären börjar i resultaträkningen. För mig är ju resultaträkningen precis det är. Det är ett resultat av allt det hårda arbetet, produkten, tjänsten, allt det man gör. Och det som har varit fantastiskt i relationen med Sequoia är att från Michael Moritz som sitter i vår styrelse som
faktiskt har suttit i Google och PayPal och några andra bolag också, är att han är ganska ointresserad faktiskt av det finansiella. Han tittar igenom det han ser, liksom, men han är otroligt fascinerad och pratar om mycket produkt. Mm. Mycket produktutveckling och mycket liksom, vad är, hur ska ni ta nästa steg? Mm. Och det är väldigt tacksamt. Nyligen fick vi också in John Kamaluddin från ASOS i styrelsen. Mm. Det är också väldigt kul att ha någon som representerar liksom, en handlare i styrelsen mm. för att liksom, förstå verkligen. Ja, någon som har byggt en sån resa också. Sen var det så här, ni lanserade Klarna Checkout 2012 och du var på vår konferens då på NES, vilket var några intensiva dygn där. Jag vet inte om ni hade sovit så mycket innan den konferensen. Och det ryktades ju hemskt mycket om den i förväg. E-handel.se släppte massa information de hade fått och så där, så det pratades väldigt mycket. Men det var inte helt friktionsfritt ändå när den släpptes. Kan ni berätta om det? Jag tror att det är med allt. Eller det vi tror väldigt mycket på, att man kan sitta liksom i ett labb eller en grotta hur länge som helst och sitta och hålla på och fila och fintuna produkten. Men det är inte först man verkligen liksom har lanserat den som man märker vad som behöver förändras. Så vi tror ju stenhårt på det, liksom, att kunna lansera produkter i väldigt liten skala i början så att man sen snabbt kan göra de förändringar som kommer krävas. Bara kolla igen på Klarna. Vi är 350 stycken i vår ingenjörsavdelning. De här har ju hållit på att jobba med den här produkten nu sedan dess. Så det är klart det har varit mycket saker och förbättringar man har kunnat göra. Mm. Men så att det var ju lite roligt. Alltså, det var ju lite för snällt mellan betalleverantörerna back in the days. Mm. Liksom. Vi gick och gnuggade axlar med Dips och gänget. Liksom, och så här. Alltså, det var ju lite roligt att få komma ut. Och liksom, nu blir det lite konkurrens. Nu blir det lite drag här. Och, liksom, och jag tycker att vi tycker i alla fall att leverantörerna har blivit bättre. Alla har blivit bättre. För att liksom, det blir lite mer konkurrens och lite mer drag. Ja, och sen så blev det någon man ville jaga, helt enkelt. Ja, det, ja, det är kul att höra det, men alltså, ja, det var ambitionen i alla fall. Mm. Och det var lite intressant att du tog upp det, för det var så intressant att det ändrades över en natt där. För det var väldigt mysigt precis innan den här lanseringen, och sen så ja, hände det mycket där. Men sen är det så här att med jämna mellanrum så kom ju diskussionen upp nu också, det här med att vi svalde enstegskassan lite för fort utan att vi egentligen hade belägg för det. Och tittar man på amerikanska kassor så är det ju fortfarande de här stegen, medan vi ska liksom inte ha några steg alls. Man ska knappt märka nästan att man har köpt. Var ni för bra på försäljning? Fast nu håller vi på att lansera i USA och ändrar även deras kassor. Så ja, att, jo, i och för sig. Nej, det tycker jag. Alltså, om man kollar den, en av de första kunderna vi lanserade med Adlibris, vi ökade deras mobila konvertering med 80%. Då behöver man inte vara så bra säljare egentligen. Så det är helt klart, vi tror ju stenar på det, att kunderna som är väldigt vana att handla i fysisk affär, de är vana att betalningen ska gå lika fort som en swipe. Mm. Att liksom då kunna efterlikna e-handeln så likt det som möjligt är fördelaktigt. Det vill säga, det ska inte vara krångel, det ska inte vara massa steg. Så vi tror liksom att det här är helt rätt väg att gå, att göra så enkelt och tryggt som möjligt. Men samtidigt också att vi har liksom utvecklat det här vidare. Idag, jag vet inte om folk har märkt det, men till exempel om du kommer med ett väldigt högt belopp in i kassan, så att du kommer med 7-8 tusen spänn, då får du inte taxsidan direkt, utan då får du välja betalsätt väldigt tydligt. Och det är bara för att det visade sig att när du handlar dyra grejer, då är det viktigare att du får välja betalsätt. Mm. Och det var bättre för konverteringen än när du handlar något som kostar 200 spänn. Mm. Så tjänsten har hela tiden utvecklats. Vi är inte låsta vid enstegskassan. Det vi är låsta vid vår idé är egentligen att liksom, i fysisk butik så skulle ingen handlare drömma om att utveckla sina egna kassaapparater. Mm. För det är så självklart att det är någon annan som gör det. Mm. Men däremot digitalt så har inte leverantörerna kunnat tillhandahålla en bra lösning. Mm. Och då var liksom, vi kände att det här känns naturligt att vi kan liksom göra på ett bra sätt. Mm. Och sen visade det sig att det var ju jättemånga handlare där ute som var bättre än oss ändå. Mm. Så vi har fått liksom göra kassa bättre och bättre. Nu känner jag väl att vi börjar liksom, de flesta handlare lyckas vi göra en bättre lösning för. Men det finns fortfarande de som har varit riktigt duktiga på att optimera sin kassa. Vi måste bara nämna det, för vi kommer prata mer om era lösningar. Men jag tänkte på det också, för ni är två stycken här, ni var ju tre grundare, så Viktor finns inte med. Och det, i den här Dagens Industriartikeln så målades upp som att ni var väldigt överens och liksom att allt var väldigt lyckligt slut där, även om han sitter kvar i styrelsen. Men hur kändes det när ni hade byggt den resan ni tre tillsammans och han kommer och berättar att nu kliver jag av? Ja, såklart så var det liksom det var jättetråkigt. Det var en tomhet som liksom inföll sig. Å andra sidan så har vi liksom från dag ett fått bygga bolaget så att vi aldrig ska vara beroende av oss tre. Utan vi ska hela tiden ta in sådana som är betydligt liksom erfarna och duktigare än vad vi är.
Så att, jag tror att vi kunde hantera det väldigt bra organisatoriskt och företagsmässigt. Mm. Men personligt så var det klart det var en förlust att inte Victor med. Mm. Jag förstår det. Man har levt så tätt ihop. Mm. Vi gjorde ju en podcast 2011. Och jag har tagit fram lite siffror, för det är så intressant. 2011 är ju liksom inte 10 år sedan, så det är inte så länge sedan. Och då sa ni att 20% av all försäljning gick via Klarna. Och idag är det 37% i Sverige. Så ni har nästan dubblat på den korta tiden. Det är ju fantastiskt. Och sen så var det 4,6 miljoner människor hade då använt Klarna någon gång. Och nu är det 25 miljoner globalt som har använt den. Och sen så hade det shoppats på över 15 miljarder och nu är det över 100 miljarder. Ja, det är galet. Hur känns det när ni hör de siffrorna? Det är helt fantastiskt. Från 2011 alltså. Ja, det känns lite overkligt, helt klart. Mm. Mm. Det är det som är så mycket roligare tycker jag med e-handlare på ett sätt. Det är ju liksom att jag älskar när jag får gå ut och träffa e-handlare, för att man får gå in på lagret och man ser så här packar vi grejerna, här går paketen ut. Mm. Allting är så liksom, man kan ta på det. Mm. Det är ju det tråkiga med vår tjänst, det är liksom att det är bara massa siffror på en skärm. Liksom. Mm. Det blir inte lika påtagligt. Mm. Så att, Men det är så här att det har ju gått väldigt bra för er, men det har inte alltid varit en dans på rosor för er. Rent personligt har det ju varit tufft emellanåt. Förra våren så publicerade det Svenska Dagbladet ett antal artiklar om er. Och det var den 1 april så kom den första artikeln, och det var då mängder av klagomål mot Klarnas fakturor. Och jag tänkte så här att innan vi går in på de här klagomålen och bara reder ut vad det här handlade om och kommer fram till någon slutsats på något sätt, så skulle jag bara vilja veta vad det kom det som en blixt från en klar himmel? Eller hade ni på känn att det skulle skrivas någonting om er? Nej, alltså, det är väl två sidor av det där. Det ena är ju liksom att man ska ju, när vi har pratat med PR-konsulter som vi har pratat med och så vidare, så de sa ju till oss alltid så här, det här, ni ska förvänta er att nu har ni fått väldigt mycket positivt i media och folk har hyllat er och så vidare. Mm. Förr eller senare kommer en backlash. Det var liksom så här, man pratar om en slags medialogik. Det är väldigt svårt att förhålla sig till själv när man inte liksom är i mediebranschen. Men det fick vi ju höra. Så att någon slags varning om att förr eller senare kommer skrivas massa negativt. Det har liksom alltid funnits från alla konsulter. Men sen skrev man en annan sak. Jag menar, den stora grejen för oss var ju att vi hade ju under många år liksom skickat ut fakturor på alla möjliga sätt. Och sen gjorde vi en väldigt konkret satsning på att vi skulle få ut mer via e-post av olika skäl. Miljöskäl var bättre och vi såg liksom, det var tydligare för kunderna att det alltid kom på samma ställe. Och så det var mycket med checkouten. Och där gjorde vi en felbedömning. Alltså, vi hade ju, framförallt så var det så här att vi hade skickat en del e-postfakturor tidigare. Men kanske vi skickade så här 2000 i månaden. Och då var det en del som fastnade i spamfilter och annat. Men det där liksom nådde ju aldrig upp till utvecklare och allt annat. För det hanterade kundtjänst. Det var någon kund som ringde in och så löste man det och så vidare. Och sen helt plötsligt när vi började rulla ut checkout, då gick vi från att skicka liksom 2000 i månaden till så här 200 000. Mm. Och då blev den där en, två personer som inte hade fått sin faktura. Helt plötsligt blev det tusentals personer. Mm. När vi började se det i siffrorna, att så här, okej, nu är det någonting som inte stämmer. Det här var på hösten. Då hade ju vi börjat liksom genomföra en massa åtgärder och fixat. Vi började skicka sms och vi gjorde massa saker. Men sen när det här skriveriet kom så var det uppenbart att då hade vi ju liksom, då hade vi missat. Alltså, det var ju för många som hade fått en negativ upplevelse. Mm. Men sen när man ska komma ihåg var ju att i den här artikelserien som jag har läst på så blandade man ju vanlig fakturabetalning med påminnelse och inkassokrav. Sen var det delbetalning och sen var det påminnelseförfarandet för det och sen så kraven hur det såg ut för den delen. Och sen var det Segoria som blev inblandat och så Konsumentverket, Kronofogden och så sen att ni personligen blev upptaxerade av Skatteverket. Så om vi bara tar en snabb faktakoll här. Hela grundfrågan handlade ju om att ni skickade ut påminnelser och inkassokrav utan att man hade fått en originalfaktura. Så frågan är, hade ni brister i systemet? Så vi hade den här e-postbristen som vi åtgärdade. Och den hade vi faktiskt åtgärdat innan tidningen började skriva. Men det hade vi. Så ni hade inte satt i system då att en originalfaktura inte kom ut så att ni tjänade mer pengar? Nej. Och sen så är frågan då om ni hade brister i systemet gällande fakturor och sms som skulle skickas av någon anledning men inte kom fram till mottagaren, förutom det här med spam. Filter då, som det nej, som sagt, återigen, vi hade nog inte riktigt förstått att det skulle bli så stort. Jag tror att en annan sak också som vi inte riktigt hade fattat när det här drog igång, det var liksom att tidigare med Klarna, när Klarna var mindre, då handlade folk med Klarna sådär någon gång var tredje månad och så fick man en faktura och så var det.
det vi inte riktigt hade hängt med på var liksom att nu helt plötsligt så fick svenskar, medelsvensson fick liksom 4 fakturor från Klarna i månaden. Mm. Och då började det bli ganska förvirrande. Dessutom när de här fakturorna kom ibland på e-post, ibland på sms. Allt ifrån att våra handlare hade sagt till oss att nej, men jag vill skicka via sms, jag vill skicka via e-post och så vidare. Mm. Så det där började bli rätt, det där hade vi inte heller riktigt liksom tagit till oss eller förstått. Nej. Men hur många aktuella ärenden pågick då? Alltså, nej, men det om man jämför mot klagomålen. Alltså. Så här är ju medialogiken. Liksom, det fick vi också lära oss då av alla peer-konsulter som kom in och skulle förklara för oss hur saker och ting funkar. Men att, liksom, vi hade ju uppenbarligen en brist, men sen blev det ju så att när väl den hade, liksom, det hade skrivits om det och det fick väldigt mycket stor uppmärksamhet, då liksom, jag menar, med ett bolag med 1200 anställda, det är klart att du alltid hittar en anställd som upplever sig, alltså tyvärr är det ju så, när det blir så mycket så kommer du hitta någon anställd som upplever sig att de har fått en dålig behandling eller någonting har gått snett eller någonting annat. Och då tar du den storyn och sen liksom är det ju bara att mata på stories. Det spelar liksom ingen story. En sån sak med just klagomål var ju så här att de facto antalet kunder vi skickat till Kronofogden hade ju minskat för varje år. Antalet klagomål hade minskat. Men samtidigt har ju vår grej varit att våra volymer har stigit kraftigt. Mm. Så att i absoluta tal så har det blivit mer. Men i relativa tal i förhållande till volymen så har det blivit mindre. Mm. Det där har ju inte riktigt kanske journalisterna lust och ork att lyssna på, utan då är det ju roligare att prata om att liksom i absoluta tal har det ökat. Mm. Så då blir ju liksom, då, när väl den medielogiken, det här drevet kommer igång, då är det ju bara att försöka hantera det så gott man kan. Men alltså det man lätt glömmer där också är att om man jämför oss med andra banker så är vi mycket mindre klagomål. Och man liksom glömmer att det är 5 miljoner svenskar idag som använder Klarna. Mm. Det är ganska många. Och ibland blir det tyvärr att det blir fel. Då är det bara att göra allt man kan för att kunna så nöjda som möjligt. Mm. Men sen så var det väl också det här att e-handlare hanterade faktura, hur man fick sin faktura på olika sätt. Hur jobbar ni med det idag för att det kanske inte ska vara på så många olika varianter? Alltså det där är ju liksom alltid den balansgången, för många som sitter i publiken har ju starka åsikter. Så här, nej, men det ska med i paketet, nej, den ska skickas via e-post och sådär. Och då liksom blir det så här balansgången, hur ska vi både göra konsumenten och få dem att fatta och samtidigt liksom... Sådär. Men det vi har gjort nu är ju lanserat Mitt Klarna där man har en samlad bild av alla sina köp. Mm. Så att man i alla fall vet att det finns ett ställe för konsumenten där alla köpen finns. Mm. Oberoende om sen fakturan har skickats på olika sätt. Mm. Det har ju funnits en rad personer också i den här artikelserien och på forum och sådär som har uttalat sig väldigt mycket. Både med namn och sen har de varit anonyma också. Och då är frågan, har det varit aktörer i branschen som har påpekat brister som ni inte har lyssnat till? Det fanns ju framförallt en konstig grej som precis i början av den här artikelserien, för att det var väldigt underligt, därför att vi hade då något år tidigare så hade det pratats mycket om teleoperatörerna och att folk hamnade i skuld på grund av det. Och då tyckte vi liksom att ja, men samma sak händer i handel, låt oss ta ett initiativ med Kronofogden och titta på så här, hur kan vi bidra till att så få som möjligt, framförallt unga då, hamnar där. Och så hade vi pratat med dem och sen sa Kronofogden, det här är ett jättebra initiativ, låt oss samla alla aktörer på marknaden, och så pratar man med lite branschorganisationer. Och sen helt plötsligt så sitter en branschorganisation och säger i media liksom att vi har uppmärksammat problemen med Klarnas affärsmetoder. Mm. När det var liksom vårt initiativ att dra igång hela det här initiativet. Men samtidigt så här, alltså, det där får man ju bara köpa, så här är det ju liksom. Mm. Alltså, vi har försökt bygga en så bra tjänst som möjligt, det kommer vi fortsätta göra. Man får vara realist liksom. Och så här funkar media, och vi gjorde det bästa och vi kommer fortsätta göra det bästa för att kunderna ska vara så nöjda som möjligt. Mm. Så enkelt är det liksom. Man kan inte hålla på och brottas med de här grejerna, utan det gäller bara att titta framåt och fokusera. Det jag tycker varit väldigt viktigt för oss var så här, att när det här hände så satt vi där vid datorskärmen och så läste man den här artikeln som känns väldigt negativ. Man blir jätteledsen, för vi har ju verkligen lagt vår själ i att bygga något som är så bra som möjligt för alla kunder. Och så läste man det, och då kände vi bara så här, okej, det klassiska så här PR-konsulten skulle säga till oss, okej, skicka ut inga kommentarer, ignorera så länge som möjligt. Och det såg vi, det gick ju jättebra för SCA för övrigt. Men liksom, så att vi kände så här, nej, men det är inte vi. Det är inte vi. Så att vi pang på, sätt det på forumen, svara på frågor liksom, ut. Och det tänker jag mycket på liksom att, och det kändes väldigt, det var väldigt glada för att vi liksom, vi tänker inte gömma oss, utan ut och snacka liksom. Mm. Ja, och det var ju stora frustrationen att man får inte ut sitt budskap. Nej. Det är jättesvårt, och därför var det här vår enda kanal ut på något sätt. Men att lägga till också, vi tog ju till oss också av framförallt det här med e-postfakturen, att folk kanske får fakturan på olika sätt och vill betala på ett enklare sätt. Så det här drev ju på att vi var mycket snabbare med det som vi idag kallar Mitt Klarna, som idag har, det är 1 miljon kunder som använder det i Sverige idag. Mm. Bara hälften från mobiltelefon. Jag menar, för att vi hade någon... Jo, det kommer. Det kommer. Jag ska bara ställa en fråga. Det är vi väldigt stolt över.
För det var ju så här, Niklas, att det var en presentation som där man lyfte vad du hade sagt för någonting. Och det var att du hade sagt att den bästa kunden är den som inte betalar direkt, men som får en påminnelse och sedan din kassobrev. Kan du känna att du är lite mer uthängd eller liksom i media, att man känner att man gärna vill komma åt dig? Ja, för det första ska jag säga att det där var ett otroligt klumpigt uttalande. Mm. Jag gjorde det på en startup-konferens i Finland. Jag tror det var över 1000 personer i publiken. Och det här liksom citatet har tagit sig helt ur sitt sammanhang. Mm. Men citatet är korrekt. Precis som för annan bankverksamhet eller finansverksamhet. Den som får en påminnelseavgift betalar totalt sett mer. Mm. Men det allra viktigaste för oss är att kunden ska komma tillbaka. Det är bara så vi kan ha en långsiktig affär. Och det är enda som är vettigt för e-handlarna. Ingenting annat. Mm. Så har jag liksom tagit till mig av att saker kan tas och knyckas från sitt sammanhang? Mm. Ja, absolut. Mm. Och sen var det lite roligt med medialogiken igen, för det här var ju en av den här journalistens stora avslöjanden. Den här filmen hade ju legat på Klarnas hemsida i 5 år. Mm. Så det var inte så att liksom, det är återigen medialogiken, men liksom, det är bara bita ihop, göra det bästa man kan och hantera det så gott man kan. Nu är det ju så här att ni hade resurser och ni satt ett gäng dag och natt, vet jag, under den här tiden och mådde både dåligt och såg öppningar och ljusningar emellanåt. Men om en e-handlare råkar ut för sig ett sånt här mediedrev då, under julhandeln, Hur ska man tackla? Vad ska man göra? Vad har ni lärt er av det här? Jag tror att det är precis som du säger, det var väldigt tufft. Alltså. Och ena sen, återigen, det har gått fantastiskt bra för Klarna och vi har liksom lyckats väl. Så att, liksom, det handlar inte om att så här, det är inte synd om oss någonstans. Men det var väldigt jobbigt för oss personligen. Men vi båda grät i den här situationen. Liksom. För att man brinner ju så mycket. Alla här, det finns ju många entreprenörer här. Man brinner ju så mycket för det man har gjort. Så det var väldigt tufft. Men alltså, jag tror fortfarande så här, jag tror att den nya medialogiken är ta liksom ut på forumen, prata, vara öppen, vara transparent, vara tillgänglig. Det tror jag är liksom det man kan göra. Och det kan man göra utan särskilt mycket resurser. Det var, liksom, det var inte någon PR-konsult hos oss som satt och bloggade. Det var jag som var inne på SvD Börsforum till klockan liksom 2:30 på natten och svarade på debatt, eller liksom på folk som skrev kommentarer. Mm. Okej, nu lämnar vi det. Det var skönt, va? Släppa den. Det är ju så här att ert grundmission har ju varit då att det ska vara smidigt och enkelt. Både för e-handlare och för konsument. Det var faktiskt det första jag lärde mig när jag träffade dig. Och du skulle förklara liksom grundtanken. Och det var att det ska vara säkert för alla. Vilket var väldigt bra. Men sen då så har ni tagit det här ett ytterligare steg i den här utvecklingen. Vad är det Klarna-fabriken har knåpat ihop? Jag tror att vi har en film nu som vi kan visa på det som du kan berätta. Absolut. Ja, den drar igång direkt så jag får börja med att visa. Nej, så att man kommer kunna logga in på Mitt Klarna både med sms och med BankID. Men det man kommer kunna göra är att koppla egentligen ett autogiromedgivande till Klarna. Och när man väl har gjort det vid ett tillfälle så kommer man sen kunna gå in på Mitt Klarna och som de ska visa här nu. Och tanken är egentligen att man ska kunna då betala med ett enkelt klick. Så där enkelt kommer det bli att pröjsa. Till skillnad mot tidigare då, där man har fått en faktura med OCR-nummer och fått gå in till sitt internetbank och mata in någonting. Mm. Så att, återigen, för oss är det så här, jättekul att lansera det här. Framförallt därför att liksom, vi har hört det. Liksom, så fort den här medialogiken också kom så var det ju mycket så här, konkurrenterna hakar ju på direkt. Och liksom, vi är kundvänliga, de är inte det. Liksom, så här. Det här är bara ytterligare ett exempel. Liksom. Vi vill att kunderna ska betala i tid. Vi kommer ju, precis lika som vi gjorde det superenkelt att handla så har vi nu gjort det superenkelt att betala. Enklare än så här blir det inte. Mm. Och det är liksom för oss så här, vi är här för att göra det bättre för kunderna. Mm. Det är liksom vår grund. Men det är ju väldigt enkelt, det ser man ju på en gång. Men vad är mer vinningen för konsument? Ja, men jag tror ju det är precis bara det. Alltså att det ska vara så enkelt som möjligt. Vi testade ju, tittade ju även på typ så här e-faktura. Problemet med e-fakturan, den hade ju varit också väldigt smidig. Problemet med den är att den går inte upp, det är, jag vet inte banken har tänkt där, men du kan inte uppdatera den efter att du skickat in den. Och vi vet ju att det är väldigt vanligt med returer och grejer. Mm. Så att liksom, det funkar inte att köra e-faktura, för då måste vi liksom, vi kan inte skicka en ny e-faktura eller uppdatera den som redan ligger i internetbanken. Så det här kändes som den lösningen. Sen har vi också gjort det så extremt enkelt. Det här är liksom, ni kommer aldrig ha sett ett annat autogiromedgivande som är så här lätt. Alltså det är så lätt att signa upp för det här med mobilt bank-ID. Det är bara så här. Mm. Och man gör det en gång. Och man gör det en gång. Mm. Sen tror jag så här, klart att vi är medvetna om att det som kommer hända också är att vi får höra en del. Jaha, okej, ska ni nu bygga liksom lojalitet gentemot Klarna? Mm. Vi som handlare då och så vidare. Men jag tror att återigen, det här handlar ju bara om att göra det så enkelt som möjligt för konsumenten.
Och jag tror att från vårt perspektiv, vi är här för våra handlare primärt. Det här är en sån sak som våra handlare efterfrågar, att gör det så enkelt som möjligt att betala för era kunder. Och i förlängningen, jag tror också många märkt exempel checkout från början när vi startade, var ju väldigt mycket Klarna överallt och sådär. Vi har skalat ner det här. Mm. Vi vill vara liksom, det är ju merchants som äger kunden. Det är ni som ska ha relationer med kunden, vi ska bara facilitera och hjälpa den. Och det är lite intressant vad man gör på mitt Klarna. Så laddar man ner faktura som pdf, ligger på toppet. Och sen förlänger man så att man kan betala efter 10 dagar till, så att man kan få lite fler dagar. Och sen laddar ner påminnelse. Det här med att man förlänger 10 dagar till, betyder det att ni står för att betala ut då? Så att inte handlaren är den som... Ja, det påverkar inte utbetalningen till handlaren. Okej. Och sen så mer än hälften loggar in via mobilen och surfplattan är då exkluderad. Det var ju väldigt intressant. Mm. Vad ser ni för beteenden i mobilen på mitt Klarna? Är det något särskilt? Alltså generellt så ser vi otroligt ökning av mobiltrafik överlag. Och jag tror att det är därför vi tror så mycket på Klarna Checkout, att det handlar där om att ta bort alla de här stegen. Mm. Och det är också därför vi tror att det här funkar även utomlands, så som i UK och i USA. Men då handlar det också om att ge liksom en lika enkel upplevelse när man också sen ska betala efter att man har handlat. Och speciellt om man är en aktör som vi som har 37% av svensk e-handel. Då kanske det är 4, 8, 10 köp i månaden. Om man då ska hålla på med de här OCR-numren, man blir galen. Mm. Det är inget kul att handla online då. Då kanske man handlar offline. Mm. Och att då göra det till liksom ett klick tror vi är något som är väldigt bra för svensk e-handel. Jag får lite känslan av att Klarna Checkout, det kom så rätt in i tiden så att man liksom förstod på en gång att det här kommer bli en grej. Det här är lite före sin tid. Eller? Tror du? Nej, jag vet inte. Jag tänker, vad kommer det leda till i framtiden? Vad är ni på väg åt för håll? Liksom? Ja, gud. Jag måste säga att det som känns absolut roligast nu faktiskt, det är att jag pratade lite grann i början där om att det blev inte så bra med tekniken till att börja med av olika skäl. Och sen, det tog många år att fixa till det där. Och det som är jäkligt roligt nu är att jag känner verkligen att vi har kommit över den här pucken. Jag menar, många här som har suttit med liksom ett spagettisystem vet vad jag pratar om. Mm. Och vi har jobbat så många år med att splitta upp det här och få liksom, olika subsystem som pratar med varandra och allting. Produktiviteten på Klarna just nu, antalet funktioner som vi har och som vi ska släppa under det här året, har aldrig varit så här mycket. Mm. Det är liksom det som jag känner mig så här mest. Om jag får vara lite kaxig, här tror jag att liksom våra konkurrenter kommer bli lite överraskade. Vi ska släppa så mycket grejer de närmaste månaderna. Mm. Det här är bara ett exempel. Och nya features. Och allt fokus är bara på öka försäljningen. Mm. Göra allt vi kan göra för våra handlare. Så det kommer bli väldigt, väldigt kul. Mm, jag förstår att det känns fantastiskt. Det syns på dig att du tycker det. Jag måste bara fråga, ni ska ju lansera i USA. Hur går det? Fantastiskt, faktiskt. Otroligt gensvar. Jag stod och pratade med Joakim om det här alldeles nyss. Att liksom, jag tror att man i Sverige tenderar att vara lite så här, USA, det är så läbbigt. Och det tyckte vi med, vi har tyckt varje gång. Vi tyckte Tyskland var jätteläbbigt. Men det faktum är liksom att det är väldigt mycket snack. När man väl sitter ner med en e-handlare så är det liksom som här hemma. Så här. Samma utmaningar, samma problem. Och det är rätt kul att se. Det som är skillnaden såklart är att några handlare där, liksom, man vill säga det här är, säger våra amerikanska säljare då, som är vana vid att vara på den amerikanska marknaden. Så här nu ska du få träffa den här lilla e-handlaren. Så där. Och de säljer liksom lite några egna t-shirts eller någonting annat. Så bara, men de omsätter bara så där 500 miljoner kronor. Och man bara, what? Alltså, marknaden är så jäkla stor. Så jag tror faktiskt att jag tror att det finns en hel del svenska e-handlare som skulle kunna lyckas rätt väl. Så ni som sitter där ute, ni är jäkligt duktiga alltså. Ni är väl, alltså svensk e-handel ligger otroligt långt framme. Vi ska ha bättre självförtroende. Ja, jag tror det. Och det som vi tycker är lite extra roligt med den här lanseringen, någonting som har haft som krav, är just att det vi bygger för USA ska komma till godo till alla andra marknader. Så att det är liksom inget specialt bara USA, utan det är någonting som vi bygger för. Ja, och så ska man inte glömma så här, att vi är större än vad många tror. Jag menar, jag träffade Brasiliens största e-handlare. De var ungefär lika stor som Sveriges största. Den brasilianska marknaden, som det snackas mycket om så här, internationellt media, den e-handelsmarknaden är lika stor som den svenska. Alltså, vi är fortfarande, på grund av IT-mognaden och på grund av liksom att svensk e-handel har varit så framgångsrik, så är det fortfarande som så att det här är, ni som sitter ute representerar väldigt stora företag, även på internationell basis.
Det är så här, ni har pratat väldigt mycket om att man måste vara duktig och växa med sin verksamhet. I och med att ni har växt så fort som ni har gjort så måste man utveckla så mycket själv. Så jag tänkte att eftersom ni alltid har pratat med era anställda att Mikael ska få berätta hur ni har växt med verksamhet. Hur är Sebastian och Niklas som chef? Som chef? Bryt, ja. Bryt. Ja, ja, exakt. Nej, de är väl enormt olika. Alltså jag vet inte hur de är som chefer, om jag ska vara helt ärlig. Vi jobbar inte så mycket med det, med varandra. Alltså så här, ja men du vet, karriärvägar och lönesamtal och sådana där grejer. Men jag kan berätta om hur de är att jobba med istället. Utifrån det perspektivet. Och det är otroligt tur att de är de två som de är. Om man tar Sebastian så tycker jag ju, alla tycker jag, Sebastian är så visionär och alla de här grejerna. Och det är han ju, men det som gör honom briljant är hans slutledningsförmåga. Så han är inte visionär utan substans, utan han någonstans så fattar han något som folk inte fattar rent generellt. 9 av 10 gånger. Problemet med Sebastian är den 10:e gången. För då tar det 1,5 år att vinna den striden. Det kan kosta väldigt mycket, men det är Sebastians stora briljans. Och sen kan man ta Niklas. Niklas är ju världens bästa människa. Och det är både bra och dåligt. Det gör att Niklas liksom måste... Han tar för mycket och han låter folk löpa liksom fritt lite för mycket och behöver liksom tuffa till det. Å andra sidan så tror jag inte hälften av kärntruppen på Klarna hade varit kvar om inte Niklas hade varit där och balanserat Sebastian back in the days. Så liksom här, det är en dynamisk duo. Och ja, det är liksom... Det är love and hate och det skapar en fantastisk atmosfär. Och nu har vi lyckats få managementteam på plats också som kan balansera och skala. Så att nu är det, jag tycker det är sjukt bra. Sen hur de är som chefer, det kan vi ta 20-30 i baren. Så vem löneförhandlar du helst med då? Jag har inte gjort det än i och för sig. Men om du måste välja. Om jag ska välja en att löneförhandla med? Sebastian är lättast för han har inte en susning vad jag borde ha eller har. Niklas håller på sin rationalitet tills han blir hungrig och då vinner jag. Jag kör några korta frågor, vi har dragit över tiden, men hur många gånger har ni känt att det är kört? Varje dag. Nej, men det är faktiskt så, vi är ganska paranoida. Only the paranoid survive. Så att, Vi är ofta där. När ni sitter på styrelsemöte med Michael Morris och alla de här fina namnen, kan ni tänka så här någon gång, men oj vad jag är fel, hur kan jag ha hamnat här? Eller försvinner det när man har byggt något sånt som ni har gjort? Ja, jag tror det mer handlar om att man lär sig efter ett tag att det här är bara människor av kött och blod som vilka som helst. Så du är aldrig nervös inför ett styrelsemöte? Nej, det tror jag inte. Jag tror att det är liksom... Jag tror jag är mer nervös här, liksom, för här, man känner inte alla här och det finns förväntningar och så vidare. Så nej, det tycker inte jag. Vad säger du? Du ska få svara på en annan fråga. Ja. Sebastian, du har ju lite hett temperament och är väldigt passionerad. Kan du känna någon gång så här, jag gick lite över gränsen nu? Ja, absolut. Men jag har i alla fall lärt mig lite grann på tiden. Jag har till exempel börjat se att det finns ett väldigt samband mellan jetlag och när allting håller på att gå åt skogen. Jag blir väldigt deprimerad av jetlag. Alltså. Så att jag har sett att alla såna arga mejl och vredesutbrott är väldigt kopplade till jetlag. Så nu liksom, i alla fall lärt mig lite sådär. Men jag går många gånger. Jag har fått be om ursäkt så många gånger. Alltså. Du måste titta mig i ögonen. Du får inte titta bort. Så ska du svara ärligt på en fråga. Har du någon gång slirat på sanningen i ett säljmöte? Du tittar bort. Jag har en tendens att... prata om vad vi ska erbjuda, kanske mer än vad vi erbjuder. Så du har slirat på sanningen? Jag vill berätta om vad jag vill att vi ska göra. Du har ljugit. Jag tror det är viktigt att skapa liksom en vision vart vi är på väg. Niklas, om du skulle börja på Klarna idag, vilken tjänst skulle du söka då? Jag tycker Helene, jag vet inte hur många som lyssnade på henne tidigare idag. Jag tycker det lät fantastiskt roligt. Det är väl det, eller om man ska lyssna på Vincels feedback här, kanske ska bli liksom Klarnas maskotten och sånt där. Sebastian, vad skulle du söka för tjänst?
Jag tror jag vet svaret på det. Alltså. Säg först du, så ska jag säga sen. Nej, men jag har alltid velat lära mig koda. Alltså. Mm. Så att jag hade nog velat bli utvecklare. Mm. Det var det jag skulle säga. Mm. Kommer ni att vara rebelliska om 10 år igen? Jag hoppas det. Ja, faktiskt. Alltså, jag tror att någonstans här, jag menar, folk fattar, jag tror att det är en sån sak som folk inte ser utifrån. Och det är liksom att göra checkout var ganska rebelliskt. Dels som du sa för konkurrenterna, men också liksom så här, alltså, efter 3 år så är 70% av våra volymer på checkout. Mm. Vi är inte längre en fakturalösning. Vi är någonting helt annat. Och det kände vi var ganska rebelliskt, och vi vill fortsätta liksom, tillsammans med Niklas och resten av bolaget, så liksom förändra vad vi är. Därför att jag tror att internet är under en så ständig förändring fortfarande. Så att det är klart, jag tror man måste vara det. Alltså. Mm. Men det är svårt, för det är jäkligt läbbigt. Alltså. Mm. Jag måste bara säga en sak. Ni har ju varit medarrangör i 5 år. Och ni har varit partner i nästan 10 år. Jag tror det är 9 år. Men det som har varit helt fantastiskt med er två, det är att man har kunnat skriva till eller ringa om en idé, och ni har hakat på och alltid varit positiva. Jag är så imponerad av det, och jag förstår att det har gått så bra när man är så öppen och positiv som ni är. Så att jag skulle vilja tacka er jättemycket för det. Det är väldigt lätt att göra någonting bra för några som är på det sättet. Tack. Och så gratulerar jag till 10 år, och hoppas att vi sitter här om 10 år igen och får göra en ny intervju. En stor applåd för Niklas och Sebastian.